Hallå hörni vänner och välkomna till en ny e-reklamsvideo. Jag träffade en följare. Kom igen till telefonen. Jag hoppas att ni mått super bra först och främst. Och att ni har haft en fantastisk helg. Jag träffade nämligen en följare som sa att hon uppskattar mina e-reklamblad för att jag gör uträkningar åt henne, så hon behöver liksom inte tänka så mycket. Och det fick mig att tänka om lite, eller tänka om, men att verkligen tänka att, aha, är det man använder mina de här videorna till, bland annat. Men jag säger, det hade inte jag en aning på att det kunde vara på det viset. Så tack för det. Jag uppskattar att ni säger typ så, alltså, som hon sa till exempel, att dina e-reklamvideo hjälper mig med det här och det här och det här. För att då jag får en helt annan förståelse, för jag hade ju som sagt inte ens haft den tanken på att det är det man kan använda dem till. Så idag ska vi göra en ny e-reklamsvideo, och det är inga samarbeten, ni vet det, men jag gillar appen, funkar skitbra för mig. Och vi ska dra iväg och handla. Jag ska handla i Täby centrum, för jag ska dit med Freddan, och sen ska hon färga håret, eller så slinga håret med mig. Men då tänker jag att då kollar jag på ICA och Willys för min egen del. Och imorgon så ska jag mealpreppa, är planen, för att jag fastar just nu. Jag gör den här 5 dagars fastan. Så jag tänker att imorgon, jag kommer inte hinna det idag nämligen, men imorgon då tänker jag att jag ska mealpreppa så att barnen har mat för resten av vardagsveckan. Och sen så gör vi en form av ny mealprepping förmodligen till helgen. Men imorgon blir det i alla fall att vi matpreppar så att jag inte behöver stå och laga mat nu när jag själv fastar. Utan ja, ni förstår vad jag menar. Så nu börjar vi med reklambladerna. Först ska vi spela in. Vi börjar med reklambladerna. Och ser vad det finns för kampanjer, och utefter dem så gör vi en matmeny. Vi kan lika gärna gå in på Coop. Jag kommer inte handla där, men vi kan gå in där i alla fall, för det kan vara så att någon av er har närmare till Coop än vad jag har. Eller ja, jag har nära, men jag har andra butiker också som jag kan välja på. Nu ska vi se här, fläskgud, jag ska nästan bara ha mina glasögon. Fläskkarré 69,90 kilo. Jag har ingen aning om det är bra pris. Jag köper inte sånt där riktigt. 89,90 för ost. 2,49. Marinerad kyckling. 169 kronor kilot. Där står fläskkarrén en gång till. Ja, det är grillsäsong. Undrar om alla kommer ha grillsäsong nu eller? Det kan inte riktigt jag ha än. För min balkong är kaos fortfarande. Smala pommes, ja. Det verkar vara så här grillsäsongs. Tänk på Coop i alla fall. Jaha, jag var 44,90 för portsalut, men det var skivat. Ja, det var mycket pengar. Köp inte färdig skivad ost. Det är dyrt. 2,25 för pasta. Jag har så svårt att se att Coop går runt, för att de är så himla dyrt alltså. Här har vi blöjor. Om ni har den här papper som kommer ut, så är det ju köp ett paket Libro blöjor och lämna in kupongen för 25 kronor rabatt. Det är bra. Så har du barn och använder Libro, så har du en kupong i brevlådan. Okej, Coop var klart. Går så jäkla fort där. ICA. Jag tror att det är Kvantum som är i Täby också, så det borde funka. 2 för 39 för Valios laktosfria. Det är ett bra pris faktiskt. Keso 25 spänn. Jag fann att det var förra veckan också. Det kanske inte var. Det är också ett bra pris. Oj, nej, du ska inte handla den, Ali. Fruktyoghurt. Yoghurt. Brigott 50 kronor styck. Ja, det är nedsatt, men nej. Nu har jag smör och sånt där, så det räcker att bli över. Kelda matlagningsgrädde, grädde, kaffegrädde 2 för 22, Fun Light, max ett köp per hushåll 2 för 42. Och nu ska jag köpa det, Fun Light. Jag ska skriva upp det här i fallat. Och anledningen till att jag skriver på papper är ju för att jag filmar med kameran när jag är i butik. Annars kan man trycka här och så väljer du lägg till inköpslistan. Men jag gör inte det, som att jag filmar med telefonen. Så var det godis och godis och flingsalt. Soltorkade tomater. 20 kronor styck. Det här är jäkligt gott att ha. Jag ska skriva upp det ifall att.
Havregott. Granola, jaha. Jaha, jaha. Couscous. Linser. Bönor och kikärtor, 3 för 20. Det blir lite mindre än 7 kronor styck. 3 gånger 7, 21. Det är bra pris faktiskt. Här kan ni ju köpa egentligen vilka bönor ni vill. Men jag skriver upp här bönor, 3 för 20. Det var faktiskt ett bra pris. Olja, ost 99 spänn, beasås 2 för 35. Det är ett bra pris. Annars om det står här kostar 26 kronor annars. Det är ju 52 kronor om du ska köpa 2, vilket gör att man sparar ju om man inte så grillar. Så, om man inte gör sin egen benasås. Färska färdigrätter 30 kronor. Mm. Nötstek, kebabspett 29,90. Hummus 2 för 35. Hel kyckling. Oj, ICA Gott Liv. 34,90 per kilo. Det är riktigt jäkla bra pris. Hel kyckling. Hälkugling, 34,90. Det ska jag köpa kan jag säga. Så kan jag göra kyckling och ris till barnen. Jag kan göra det hela veckan. Bara här, ni får kyckling, ni får kyckling, ni får kyckling. Alltså i slow cooken. Jäkla vad gott det blir där kan jag säga. Kycklinglårfilé, 99 kronor kilot. Mozzarella. Och kolla här, familjefavoriter. Ost, 79,90 kilot. Ja, tack. Bra pris. Riktigt bra pris. Max 2 köpare, hushåll i alla fall. Det är bra pris. Just saying. Bröd. Bröd. När jag kollar på bröd så här. Det här svenskt lantbröd 20 kronor styck. Jag hade ju först sagt mig själv så här att jag ska inte köpa bröd. Nu vet jag att jag har köpt 3-4 limper här året redan. Och när jag gör limper, alltså om jag bakar en egen sån här, till exempel gjutjärnsgrytebrödet, kostar 5-6 spänn. 5 spänn, inte mer än 5 spänn, kostar absolut inte. Vilket gör att jag får 4 limpor till priset av en. Men jag vill ändå säga så här, för att mina barn uppskattar, när jag köper en limpa då och då så uppskattar de det, även fast de älskar mitt bröd också. Så som här till exempel, det här svenska lantbrödet, man sparar 33 kronor på att köpa det här brödet den här veckan. Och jag menar, alltså det kostar barnen visst 33, så man sparar 13 kronor på att köpa det här. Det är nästan halva priset, inte riktigt, men det är ett bra pris på att någon gång ibland köpa bröd i butik. druvor 25, 10 kronor styck för avokado. Det tycker jag det har varit länge nu. Vitkål 25 kronor kilo. Där har jag ganska dålig koll på faktiskt. Men gurka 10 kronor styck, det är bra pris. Nu har jag gurka hemma så jag behöver inte köpa det. Okej, ICA är klart. Då går vi till Lidl och kikar. Kronfågel, hel gårdskyckling, 39,90. Billigare på ICA, 34,90. Paprika spetsig mix, 29,90. Måndag till onsdag. Kassler, 59,90 kilo, det är ett bra pris. Fasiken, jag ska inte till Lidl. Kan det vara värt det? Jaha. Kupongpris, 20% rabatt på alla sorters färskt bröd från Matriket. Smör och raps, 44,90. Yoghurt, 2 för 29. Det här är riktigt bra pris. Kycklingstekor, falukorv, delikatess. Ekologiska svenska lingon, 2 för 23. Sparar du 6,80 på att köpa.
såna här Billys panpizza och Gorbis piroger. Såna brukade jag köpa mycket förut. Bara det att mina barn åt upp det så otroligt fort, så jag köper inte det längre. Det kunde gå typ 2 dagar, om ens det. Men nu har jag inte plats i frysen i alla fall. Pide och det Byrek. Det står Börek, men det heter inte Byrek. Pratar inte så mycket just nu för att jag är helt inne och kollar de här alla godsaker. Jag bara, jag fastar, jag vill bara kolla på alla godsaker. Det är nästan så att man känner smaken i munnen och så bara, mm. Så smakar världen. Tyskland. Ja, ja, ja. Okej. Belgien. Så har vi kläder. Jag gillar Lidls kläder. Blommor. El. Klädställning 199 kronor. Den var fin den och så. Här är en sån här hylla. Överbyggnadshylla till tvättmaskin. Är det till tvättmaskin? Jag trodde det var till toalett. Jaha. Okej. Okay. Jaja. Så, lägre fasta priser. 15,90 för bananer. Det är riktigt bra pris. Det är från torsdag till söndag. Okej. Okay. Det skulle jag vilja gå dit och köpa då. Och den här Dagmar-tårtan. Freaking love, kan jag säga. Älskar den. Fasiken vad god den är. Oj. Två för 15 på livabröd. Då kan man göra livapizza på det. Fan vad gott. Okej. Okay. Då tar vi Willys. Dit ska jag idag. Hoppas att Willys har riktigt bra priser. Nu ska vi se här. Fläskytterfilé 59,90 kilo. Det är riktigt bra pris. Ska skriva här Ica först. Och så tar vi Willys. Fläskytterfilé. Vad står det där då? 49,90 per förpackning. Ja, ja, nej, det blir dyrare än Ica. Falukorv 29,90. Jag behöver inte ens kolla vad som finns i min frys. För att jag har ju typ täckt hela veckans mat bara av att kolla på de här. Jag skulle vilja testa att göra lite olika tofu-grejer. Mozzarella 2 för 20. Var det inte 2 för 25 på Ica? Herregud, jag ser ingenting. Nu tar vi helg. Ja, på en måndag så. Vad står det här nu då? 2 för 30. Jag har massa såna hemma. 89,90 för ost. 79,90 hade de på Ica. Lammgrytbitar, aldrig ätit. Kyckling, grillkorv, kyckling chorizo 2 för 34, 17 kronor per förpackning. Det är ett bra pris. Kycklingkorv ska jag skriva här. Okej. Där var de slut. Då så. Då har jag alltså skrivit upp i matväg, så har jag skrivit upp soltorkade bönor, tomater och bönor, men det är mest bara för att ha i skafferiet sen, eller lägga till mat när jag vill. Men hel kyckling, jag ska köpa 2 stycken. Hela kycklingar. Och sen så ska vi, det är från Ica. Och sen från Willy så ska vi ha fläskytterfilé och vi ska ha falukorv. Och kycklingkorv.
Jag bara tänker här nu, om vi ska planera maten utöver det här. Men alltså, för att jag känner att min frys är fortfarande full. Jag skulle lika gärna kunna äta därifrån istället för att handla. Men det är därför jag vill kolla er reklamblad. För att frysen mår inte dåligt av att ha massa mat i sig. Och kan jag hitta de här grejerna billigt så kan jag hellre köpa det åt de veckorna. För det kommer ju veckor när det inte finns någonting bra på reklambladen. Då är det bra att ha en full frys. Eller ja, ni förstår vad jag menar. Det är kanske bara mina ursäkter. Men nu ska vi se här. Då har vi alltså måndag, tisdag, onsdag, torsdag som jag ska planera i matväg här. Jag tror att idag gör vi falukorv. För att jag hinner liksom inte mer än det idag. Imorgon gör vi kyckling. På torsdag gör vi kyckling igen. Så hemskt, jag missar all den här maten. Och sen onsdag tror jag att vi gör blodpudding, för det har jag fortfarande hemma. Falukorv, kyckling, blodpudding, kyckling får bli. Då behöver jag även köpa potatis. Ska jag skriva upp här. Jag tänker att jag ska göra falukorv i ugn med potatis. Vi behöver gå till köket. För att jag tänker att helskotta. El cotimundo. Här är kylskåpet. Här har vi blodpudding. Ost har vi till falukorven där. Ketchup har vi här. Jag skulle kunna göra en sweet chili kyckling i krockpotten ena dagen. Då skulle vi kunna göra typ en teriyakisås i en andra dagen. Så hemmagjord teriyakisås. Jag tror inte att det är någonting jag saknar. Här har vi nästan ingen mjölk. Mjölkpulver har jag. Men det var ju, på ICA hade de ju bra pris på mjölk. Laktosfri mjölk, så den köper vi. Skriv upp det här. Laktosfri mjölk. Okej, vi har en plan. Jag skriver inte upp fredag. Ja, vi har ju även fredag, lördag och söndag. Men jag vet inte riktigt hur helgen kommer se ut än. Så därför skriver jag inte upp helgen. Och jag tänker att vi, idag gör vi falukorv. Och sen på något, jag hade tänkt att vi skulle mealpreppa tisdag, onsdag, torsdags mat. Vi får se lite grann hur jag tänker med det där. Eftersom att det blir kyckling, blodpudding kan man inte mealpreppa. Det är bara att stå och laga. Men det kan barn, aj! Det kan barnen hjälpa till att laga. Eller tillaga. Alltså kyckling och sånt där, det tar ju inte jättelång tid. Det är bara att jag tänker så här. Att nu när jag själv går på fasta så vill jag inte stå i flera timmar och laga mat. Och bara känna så här, jag vill ha. Men om det ändå är slow cookern som tar hand om matlagningen, så spelar det liksom ingen roll om jag kokar ris på sidan av. Så det är egentligen skitsamma. Okej, hörni, vi ses i butiken. Jag behöver ju liksom inte skriva upp mycket mer än så här. Vi tar på centrum. Gissa var jag åkte ifrån. Jo, jag åkte ifrån min handlingslista. Så nu har jag ändå lagt in den här. Det jag kommer ihåg. Mm, bra, Ellie. Kolla, här är en vagn med en sån här polett. Ska vi ta den härifrån, eller? Ja, men man lämnar ju den bara i garaget sen. Ja, jo, det här är ju Ica. Jaha, det är båda. Ja, kan inte du dra? Tack. Vi får se här i alla fall. Sockerfri saft, jaha. Ja, vad är det? Det är fan light. Vi går in på Ica i alla fall och handlar först. Freddan skulle handla från Willys också. Jag ska också ha från Willys. Så vi börjar här. Bra att man glömde listan. Vi får se helt enkelt vad jag har missat när jag kommer hem. Fan, 12,90. Det här är bra för killarna. Yes.
Fan, det här var ju billigare än Willys. På Willys kostar de 17. Det är kronor kilo där. Det är bra. Ja då. Nej, för pris på de här. Det var ju 2 för 39. Men då var det på billig. Skulle vi också billigt eller? Saft. De har ju typ alla sluter, alla sorters slut. Måste vilken kolla. Funlight är som gäller på kampanjen. De har inte frontat den ännu. Kolla här. Men det är ju Funlight. Jo, jag vet. Men vilken smak vill du ha? Vad ska du få smak? Ja, men... Vad ska du få smak? Säg! Nu! Jag men det var ju en ny... Vattenmelon är ju ny. Den är ju jävligt god. Vad är det här? Den ser ut att vara någon som gillar. Blueberry lemonade. Testar. Och sen ska vi ha iced tea peach love. Yes. Vi tar dem. Yes. Bra, då är jag klar. Det är Leos favoritsaft. Peach love. Peach love. Peach love. Peach love. Så, klara. Vad här ska du också hitta? Ja, det är... Är det där någon melon kanske? Nej. Det är ju simma cool. Ja, till och med jag är för kort för den där. Jag tror det går. Nej. Nej. Så var inte det. Strawberry. Ah, ja, men vi tar dem där. Den blir jättebra. Det blir bra. Så går vi och betalar det här och sen går vi till Willys. Här är i alla fall mitt kreddans. Hallå. Man kan inte trycka på Willys. Ja. I vanliga fall så man kan trycka för att lägga på inköpslistan, men det går inte här. Ja. Skit i det. Potatis måste jag ha härifrån. Oj. Kolla, din snabba packning. Vilka konsekvenser det får. Inte att jag brukar packa mycket bättre. Men... Det är du som kör fel. Ja, du kör ju så att det ramlar. Åh, kolla här. När man går på pasta. 4 för 20, fan 5 spänn styck alltså. Jag bara står här och suktas bara. Can I do? Bra. Fast det är fan inte mycket potatis. 900 gram. 11 kronor kilot. Men det är ändå ett helt... Det är ändå billigare än... För de har brukar ligga på 14-15 kronor kilot. På påskeafton så gjorde jag en våfflad potatisbulle som är råraka. Åh, gud vad gott. Med rödlök, crème fraîche, alltså, och rom på. Nu måste inte du ha, men jag tänkte... Nej, alltså fatta den om man skulle göra som en förrätt om vi gör 3 rätter någon gång. Ja, det lät faktiskt riktigt gott. Mm, det var jävligt gott kan jag säga. Va? Jag betalade 34,90 kilo på kycklingen. Ja. 29,90 är det här. Ja, man får gå tillbaka med det där. Jag ska inte göra det, men jag bara tips till er andra. Vi kan gå förbi att vi ska ändå ha köpt fläsk till fler ju. Kolla priset liksom. Mhm. De ska jag få det för. Ja, ta en till mig också. Jag hade definitivt köpt en kyckling här om jag hade haft plats i frysen, men jag har inte plats. Så jag kan inte köpa det. Men annars hade jag gjort det. 29 kronor kilo, det är riktigt bra pris.
än så länge är det väldigt torrt med svinpriser. Men ja, jag har inte heller haft ögonen helt öppna på det. Eftersom att jag bara har mitt som jag ska handla härifrån. Men jag kommer liksom inte ihåg var någonting mer jag skulle ha ifrån Willys. Veckans handling! Helvete, tungt. Sen det var lite grann här som ni ser vad jag gör. Okej, då börjar vi med de här. Miskpinnar. Precis, miskpinnarna. Nej, jag ska ha de här till mina planteringar. Sen var jag inne på normal. Köpte en fotpeelingmask för jag ska göra någon dag. Det här behövde Fredan ha när hon ska färga mitt hår eller hon ska slinga det. Vaxremsor, jag ska testa de här. Aj, aj, tänk er. Ah, okej, vi ska testa. 31 spänn. Sen handlade jag. Tror att man är lite sugen om man går på fasta. Jag ska göra som Freddan. Hon stoppar in det här i sin müsli. Jag ska göra samma sak med min granola. Mm, gott. En med banan. En med hallon. Sen köpte jag även en Burt's Bees läppbalsam till mig. Så. Och sen har vi 2 Funlight. 3 paket kycklingkorv. 15 spänn styck. Bra pris. 2 stycken mjölk. En portsalut, en gräddis, ett kilo äpplen för 12,90, en förpackning med citron, 10,90. Den har jag också köpt, kommer jag på. Citronjuice. Ja, 34,90. På Willys kostar de 29,90, så köp de där istället då. 14,90. 9,90, jag köpte 2 stycken sådana så jag bara har hemma ändå. Vad där? Fläskytterfilé, 59,90 kilo. 29,90 för falukorv. 2 mozzarella för 20 kronor. 9,90 för potatis. Sen hittade jag även Tine smör för 39,90 på Willys. Ska vi testa 1,5 kilo. Sen var det bara salt till diskmaskinen för 24,90. En yoghurt till Melly för 31 kronor. Ja, jag vet. Hon är som vuxen dam. Ja, som en vuxen dam. En vuxen dam. En äppeljuice också köpte jag. Så det här var allt det jag handlade idag. Min lilla måthål. Måthål. Min lilla mathaul ser ut så här. Det vart 300... Jag kommer inte ihåg, jag har inte kvittos från Lidl, eller Willys heller. 300 på Lidl. Nej, Willys. Och sen vart det 331 på Ica. Så säg 640 spänn. Den här veckans handling. Jag är väldigt nöjd med den. Yes, hörni, vet ni vad? Nu ska vi ta och slinga mitt hår, jag och Fredan. Därför känner jag mig lite så här smått stressad. Vi behöver komma igång med det. Slinga håret. Det är hon som är min privata frisör här. Och jag fick upp en så här minne på Instagram story. Det var precis 1 år igår. Så skickade jag till henne. Jag bara, du, det är 1 år sedan. Det går alldeles för lång tid. Så jag kan göra det imorgon. Jag bara, okej, tack. Så idag är det dags att slinga håret. Tusen tack för att ni har kollat på den här. Vad plockar ni er med er ifrån den här veckans reklamblad? Skriv gärna det här. Så ses vi i nästa video eller vlogg. Ta hand om allihopa. Puss och kram. Hej då.